El Abuelo. Right for three. Hallå, eller? Ja, jag vet, jag har skett ikväll. Jag vet inte, det blir en liten blandad film ikväll, tror jag. När jag filmar detta så är det fredag, jag ska bara kolla datum, fredag den 13. Aj. Ja, jag har faktiskt haft förhållandsvis tur idag ändå, så jag ska inte säga någonting. Men fredag den 13 är det idag. De flesta i hela Bilsverige vet ju vad vi har fått genomlida den här veckan liksom. Första gången i hela jävla världshistorien så blir Elmia inställt. Alltså det är så jävla sjukt. Elmia är inställt. Galet är det. Ja. Alltså jag har fortfarande inte släppt det, kan jag ärligt säga, och jag ska ändå inte ställa ut. Men senaste 2 månaderna så har jag faktiskt verkligen taggat till inför det här. Jag kände faktiskt att det skulle bli kul för en gångs skull med Elmia. De senaste åren så har jag bara förknippat det med stress och man ska ha hunnit med så jävla mycket och allting är stress och press och man ska filma allt. Filma allt! Måste filma allt! Det är det jag ber om, det är att filma allt! Filma allt! Nej, men man ska filma allt och det ska bara springas fram och tillbaka. Man ska intervjua allt och alla. Till vilken nytta har vi ju sett nu så här. 4 år senare och så ligger man på... Nej, nu ska inte jag gnälla. Men ni fattar. Men denna gången så kände jag faktiskt att fan, det ska bli kul denna gången. Jag kände att jag skulle åka dit, jag och Tilda skulle gå där och vi skulle njuta av det. Jag skulle vatta från, vi skulle vatta från byggdagarna till lördagen, minst i alla fall. Och ja, jag hann aldrig få svar på presspass, men jag hoppades på att jag skulle få presspass i alla fall. Och vi skulle njuta och jag hade fixat så mycket ny teknik med till den här gången. Jag hade fixat gimbal till den här kameran. Det visade jag ju för 3 filmer sedan. Jag tänkte jag ska faktiskt göra en film med den snart. Där vi testar den. För nu kan jag inte åka till Elmia och testa den. Så nu får vi filma något annat. Så vi får testa den här gimbalen riktigt. Så det får ni hänga med på. Jag hade köpt den. Jag tänkte beställa lite nya special... klibbor som jag inte kan göra hemma själv, som jag skulle ha med mig till Elmia. Jag hade beställt, ja den har redan kommit, jag har beställt en sån här tryckmaskin så jag kan trycka kläder hemma, trycka tryck på kläder. Så jag skulle trycka nya tröjor till Maja Tilda, till Elmia. Och jag har beställt mygga, alltså trådlös mygga, så att jag kan köra både trådlös mygga och jag kan köra min, jag har en sån här handhållen sån här reportermick, röde mick. Om ni kollar, för något år sedan på Elmia så använde jag den. Men jag fick aldrig ljudet till att funka så bra när jag körde med kabel. För det är precis som att det blir för mycket glapp i alltså anslutningen i kameran. Så när man har så lång kabel så var det precis som, jag fick inte ljudet till att bli bra. Alltså. Men så kände jag att den ville jag kunna använda igen. Så den hade jag kunnat köra trådlös. Genom att sätta den här trådlösa sändaren i micken. Så jag tänkte ju att jag skulle springa runder där med en trådlös mick. Tilda skulle filma och jag skulle springa runder och göra lite sådana här spontanintervjuer med alla. Och fråga och kolla läget. Ja, hur går det här då? Vad tycker du om Elmia? Lyckades du få ihop allting som du ville? Verkligen springa runder och vara den här jobbiga reportern. Fan alltså. Det hade blivit så jävla bra. Och så går man miste om en jävla massa visningar med. För Elmia har alltid gett mig bra med visningar. Faktiskt. Förra året så på 2 dagar så knep jag väl ihop nästan 60 000 visningar.
Alltså Elmia är alltid bra med visningar och jag har alltid försökt få ut materialet jävligt snabbt med. Men det sket sig. Ja, det är helt sjukt. Och jag kan bara säga att jag lider som fan med alla er som har byggt. Alltså fy fan, säger jag. Alltså den pressen ni har stressat med och alla era samarbetspartners och sponsorer. Allting ni har jobbat med och sletit för och så bara rinner det ut sanden typ. Jag är glad att inte den här, att inte den skulle premiärvisa spel med. För då hade jag mått ännu sämre just nu. Ja, jag kan bara tänka mig hur ni mår. Fy fan, säger jag bara. Men ja, det är bara hoppas på att inte hela jävla sommaren blir inställd. Att alla träffar läggs ner. Det är ju redan fler träffar som också har blivit inställda. Jag har fortfarande planer på att den ska stå på Elmia 2021. För till nästa år så kommer det hända ännu mer grejer med den. Det kommer hända ännu mer nya grejer. Så då ska den stå där. Och det ska den. För det är det enda året den kan stå där. För jag kommer inte göra mer med den sen. Jag kommer göra den så... Alltså jag kommer göra allting som jag vill. Att... Alltså hur den ska vara. Jag kommer göra allting som... Hur jag vill ha min minikup på. Så här ska en mini se ut i mina ögon. Så kommer jag göra den till 2021. Och sen är den liksom... Sen är den färdig. Och när den är färdig för mig, då är den färdig. I mina ögon. Så tycker jag man ska tänka i alla fall. Så... Då ska den stå där. Men nu slutar vi snacka med Elmia för det deppar ihop. Det jag tänkte babbla om nu, det är minikupon. För denna filmen är den sista filmen ni kommer att se med minikupon. Innan den åker på lack. Så detta är det sista gången ni ser den i, alltså i det här utförandet. Ska det vara. För på onsdag. Nu på onsdag. Jag vet inte när den här filmen kommer ut. Men... Då kommer Salle och Niklas från GME kommer komma hit och hämta den med biltransport. Så idag är jag i garaget och fixar det sista lilla mäcket på den liksom. Så jag ska visa er här. Här har jag fixat kapat till som här. Det är, vad fan ska man säga, kromade kopparrör är det. Så de kommer, allting kommer lackas i bilens färg. Och detta, just detta röret fick jag till jävligt bra, för det sitter fast. Men här glappar, ja ni ser, det är inte alls mycket för jag kan knappt dra den upp och ner. Men bara för att det skiljer en millimeter kan man säga. Och då blir det ju det här att det kommer glappa. Så det är inte så kul att ha det, är inte så kul att ha det så här när man kör bilen. Ja, nu kommer Henke, det har vi. Det skramlar, jävla minikuper. Så... när bilen har blivit lackad så kommer jag få lösa det här på något vänster. Och jag tänker att... Jag vet inte. Det mesta, alltså det bästa måste ju vara... För om man sätter den så han sitter tajt mot där. Så låter det ju ingenting. Men det bästa måste ju vara att sätta typ svart silikon eller rapid bound eller... jag vet inte. Kom gärna med förslag om ni har någonting. Vad ni hade gjort. För jag får inte igenom... Jag kommer inte under med någon bricka där. Och jag tror inte det finns några gummipackningar. Eller oringar som är så smala. Ni ser det är verkligen en eller två millimeter bra. Jag kapade till dem nu ikväll. Så jag vet inte. Vi får lösa det på något vis. Så kan vi inte ha det. Men och sen så självklart så hade jag mätt fel. Så jag behöver köpa ett rör till. Detta röret är med fixat här. Så det har jag fixat. Så allting detta kommer att lackas i bilens färg. Vingen också. Och sen kommer vi nog lacka som sagt vingbladen. Ena vingbladet lila och andra vitt tror jag det blir. Vad har jag mer gjort? Jag har städat ur lite invändigt i bilen. Låg massa skit. Jag har slipat fjärdebensdagen där. Fjärdebensdag både fram och bak. Så jag har slipat det. Jag har plastat in stegen. Och tajpat över där. För jag vill inte riskera att det kommer in för mycket slip down. Liksom när den är på laxen. Så det har jag gjort. Vad har vi mer gjort? Ja, allmänt bara kollat över liksom vad som ska med och inte med. Och sen har jag suttit här nu ett bra tag.
och rensat de här listorna från Autoflex. Det har varit lite precis här längs med kanten här. Har varit Autoflex upp på sidorna. Så 4 listor klara, 2 to go. Alltså det är jävligt nära att det är klart nu inför lack. Jag ska ta väck det här slipskitet som är kvar med. Och sen får vi hitta något bra att plasta in rutan med. Jag vet inte riktigt vad jag ska ha, men det gör vi sen när när bilen står på biltransporten. Och det här blir ju riktigt bra. Bilfärg.se, grym jävla färg. Man känner nu med att alltså det är så jävla, det är så hård och bra lack. Det blir verkligen en riktig lack. Så det känns schysst. Det känns riktigt bra. Ja. Nej, så det börjar närma sig slutresultatet. Och sen så har jag påbörjat baslådan här inne. Jag måste ta och städa i det här garaget någon dag. Så denna själva lådan satt ju i den stora lådan. Det skulle ju bli en kamera tänkte jag som en baslåda, men det blir alldeles för stort och klumpigt. Så jag har avslutat den idén. Så jag har tagit ut den, slipat ner kanterna här som blir. Sen har jag köpt en riktig slipmaskin. En luftdriven slipmaskin, för jag är trött på att stå och slipa för hand och med såna här dåliga jävla möss. Sämsta möget. Så nu har jag köpt en riktig slipmaskin, så nu ska jag slipa ner den. Och sen ska jag spackla upp den kanten som kommer bli här emellan. Spackla upp allting jag kan hitta. Slipa. Grundlacka den, och sen kommer allting lackas. Jag ska bara bestämma vilken färg. Men jag tror det blir vitt faktiskt. Vitt eller lila. Vi får se vad det blir. Så sen kommer den sitta typ så, lite vinklat. Så jag får bygga något fäste där med tiden. Så den sitter lite så vinklad, lite snett. Och sen så bygger vi de här vingarna på sidorna så att det blir mini-emblemet. Så blir det nu skitbra, tror jag. Ja, det är väl det. Och utöver baslådan så är det inte så där jättemycket som jag ska göra. Som har med minin att göra medan den är på lack, utan jag ska fixa taket. Nu kommer ni nog inte se så mycket här inne. Ja, jävlar, nej. Det är mörkt där. Jag har inte fixat belysningar här inne ännu. Men här. Jag vet inte, ni kan skymta lite tror jag. Här är ett tak. Ja, ni ser. Här är ett tak. Det är taket jag har plastat. Allting är plastat och hårt och så. Jag har lagt några lager färg på det. Men det ska bli riktigt jävla bra. Så jag ska spackla upp där vissa smågropar. Man ser ju inte alla gropar förrän man har lagt färg på det. Så jag har ju upptäckt att det är några gropar till. Så alla de små groparna ska spacklas igen så att det blir helt slätt. Och sen kommer jag lacka det här hemma med samma färg som jag lackade där framme på minin. Så det kan bli vitblankt innertak. Och det ska på plats, så är det bara. Jag har meckat med det taket alldeles för länge för att inte få det på plats. Så det taket ska jag på plats. Om jag så måste pussla in det eller limma fast det, eller om jag så ska sätta självborrande i det, så ska det på plats. Så är det bra. Jag ville mest bara uppdatera er med det här åbäket och ja. Jag måste verkligen alltså lida med alla er som inte kunde ställa ut bilen med. Och Padde och Hasse framförallt på Bilsport som har slitit med mässan och håller på att förbereda allting och så ja, så bara skiter det sig. Fy fan. Riktigt, riktigt tråkigt. Men nästa år, då jävlar. 2021, det kommer bli mitt och Rise of Swedens år. Så är det bara. För då har jag vilat upp mig och jag ska ha all energi tillbaka då. Så 2021, så då finns det ingenting som stoppar mig. Då ska bilen stå på mässan. Ja. Och 2021 så ska jag ha... vad ska vi sluta med? Jag ska ha 15-20 000 prenumeranter i alla fall. Annars så känner inte jag att det är någon mening att fortsätta. För
Jag gör trots allt YouTube för att man vill komma någonstans med. Man vill ju att allt det här slitet och allt det här jobbet ska leda någon vart. Det är alltid jättekul att filma, men man vill ju inte ligga i och göra allt det här slitet för ingenting. Och jag förstår helt ärligt inte varför inte jag växer. Det är så många som har gått om mig nu bara på ett år och jag bara skäms. Visst, jag har varit sjukskriven och jag har mått dåligt, så jag har tagit en paus. Men nej, nu får det fan i mig hända någonting. Nu måste det växa, så är det bara. Jag har massa planer på gång, så jag hoppas att sommaren kommer ge rätt mycket. Både i prenumeranter och i mitt mående med. Jag har grymma filmer på gång, så jag hoppas verkligen att ni hänger med mig och att vi kan göra det här tillsammans. Slutbabblat nu. Nu ska jag alltid stå och predika hela tiden. Fattar inte det. Skulle kanske blivit politiker eller något sånt. Nej, skämt säger du. Det ska jag absolut inte bli. Men det kommer hända en annan grej framöver. Jag tror jag vågar säga det, för jag tror det kommer bli så. Men det får ni se om ni hänger kvar. Och om det går igenom och det går i lås liksom, så tror jag det kan bli ett jävla lyft för kanalen faktiskt. Så hang tight och ha tålamod. Och dela alla filmer till era polare och tipsa alla om kanalen och häng nu med när Minin åker på lack, för det kommer bli så häftigt. Jag har visionen klar framför mig, men det är nog svårt för alla er kanske att liksom kunna fatta hur den ska bli, men det kommer bli grymt. Det kommer bli riktigt häftigt, ja. Så det ska vi följa. Jag ska åka till GME så många gånger jag kan och hålla er uppdaterade. Jag har ju en bit att köra, men det är det värt. Så vi ses i nästa film och då tror jag faktiskt att Minin åker på lack då helt enkelt. Så jag tror det blir nästa film. Så då ska vi försöka böka ut den här bilen härifrån från det här garaget och upp på en biltransport och så ska den iväg till Ronneby. Det kommer bli riktigt kul. Hoppas den kommer upp på transporten. Men det löser sig nu. Ja, vi ses i nästa film. Glöm inte prenumerera och sånt nu. Så ses vi. Ha det gött eller? Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Like a dog without a